Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa något som heter Anki, som är ett verktyg, ett program som du kan använda för att göra det lättare att repetera saker i skolan när du pluggar. Om du lyssnar på det här, är antingen elev eller lärare, gissar jag. Är du lärare så får du lyssna här som om du vore en elev, för att jag riktar den här videon mot mina elever. Anki är ett program för att använda någonting som heter flashcards. Och det är ett fint ord för att säga ett kort där du har en fråga på ena sidan och ett svar på baksidan. Och med Anki så kan du skapa sådana här kort enkelt och snabbt och använda dem sen för att träna på grejer så att du känner att du kan saker i efterhand. Så, om man går till den här sajten, det är ganska jobbigt namn, ankisrs.net, så kan du ladda hem Anki. Klickar man här så ser vi att det finns massor med olika varianter för det här. Om du har Windows, om du har Mac, om du har Linux för den delen. Om du har iPhone eller Android-telefon så kan du ladda hem dem. Det fungerar även på iPad och så det är skönt och smidigt. Så, det fungerar på det här viset. Nu ska vi se. När man väl har ett Anki-konto så kan du använda det, eller vad heter det, Anki, ladda till hem Anki. Så kan du använda det på telefonen eller vad du nu har, på datorn kanske. Och köra grejer. Sen kan du synka det mot webben. Nu tänker jag använda det här direkt på webben. Och jag har tagit hem ett antal olika lekar eller högar med kort som jag kan träna på. Och det kan till exempel vara fysik. Jag har tagit hem här från färdiga lekar som finns. Om vi trycker på Get Shared Decks så finns det massor med grejer man kan kolla på. Om man vill träna fåglar till exempel så finns det här en hög med olika saker. 329 olika kort vi kan träna på. Kan vi kolla på den. Kan se ut så här. På framsidan en fågel och sen på baksidan så står det att det här är en Eastern Black-Capped Loriel. Ja, så där. En fågel. Jag går tillbaka till mina lekar. Tar vi fysik här. Så har någon annan gjort för sin kurs. Det här stämmer inte riktigt med vad du kommer att plugga. Men så står det en Electrostatic Force is. Vad är elektrostatisk kraft? Okej. Okay. Och sen så står det directly proportional to the charges inverse bla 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 bla. Sådär. När man får upp en sån här fråga, får se. Gå vidare. När du får upp en sån här fråga så sitter man och funderar en stund. Vad är det här? Hur ska jag svara? Vad betyder det här? Och sen när du funderat, kanske pratar med kompisar eller så. Så säger du show answer. Så får man se baksidan på kortet. Och sen får du bestämma. Var det här lätt? Då klickar du där. Var det okej? Okay, då klickar du där. Var det svårt? Då klickar du där. Klickar du svårt så kommer frågan komma tillbaka ganska snart. Klickar du lätt så dröjer det länge innan den kommer tillbaka. Klickar du där så blir det mitt emellan. Här tar vi stängning förresten. Så funkar det. Och det som jag tycker är fiffigt då är att man kan skapa egna lekar med kort. Egna korthögar. Om du klickar på add här. Då säger den, du håller på att svara på kort. Vill du verkligen gå till en annan sida? Jajamän, det vill jag. Om du pluggar matte med mig. Så har du fått en sån här fin matris. Om du inte är min elev så har du inte fått sån här matris. Men du kanske förstår ändå vad det här handlar om. Här finns det bland annat ett antal begrepp som du behöver kunna. I det här avsnittet så har vi de här begreppen. Och så vidare och så vidare. Och här på linjära ekvationssystem så finns det ett begrepp som heter ekvationssystem till exempel. Och då kanske vi gör i ordning en, eller du kanske gör i ordning en lek på Anki, ett antal kort. På Anki för att repetera de här begreppen. Och det gör man så här. Nu ska vi se. Note type grundläggande låter jättebra. Det här behöver du inte ändra om du inte vill. Här däremot, deck. Det betyder, hjälp. Vad ska kortleken heta? Den kan få heta matte2b:begrepp. Matte2b räcker kanske. På framsidan på kortet så ska det stå ekvationssystemet. Jag har faktiskt att kopiera därifrån. Ekvationssystem, och det där var inte så bra, ekvationssystem. Det blir inte alls bra, det blir alldeles för litet, men det är säkert bra. På baksidan så kan man då fundera tillsammans med en kompis eller göra själv, vad ska det stå på baksidan? Ekvationssystem är flera ekvationer som ska vara uppfyllda samtidigt, kanske. Det är ett ekvationssystem, kan man tycka. Det är en förklaring till det. Vill man kan man lägga in taggar på det här, det vill säga någon form av nyckelord. Och det kan du om du vill använda nyckelordet för avsnittet vi håller på med eller hitta på någonting annat. Linjära ekvationssystem heter det här. Och då får du använda bindestreck eller understreck eller något sånt där för att
Sätter du mellanslag så kommer Anki tolka det som flera olika vad heter det? Olika nyckelord. Sen har vi gjort ett kort, framsida, baksida, om vi vill, taggar, klart. Då har det lagts till. Du kan väl lägga till ett nytt kort. Gå hit och så kollar vi här ett annat begrepp, substitution. Substitution. På baksidan, vad betyder det här? Att byta ut en variabel mot ett uttryck. Eller tvärtom, kanske. Vad vet jag. Taggar, fortfarande linjära ekvationssystem. Låter bra, spara. Så kan du fortsätta göra så här. Här nästa avsnitt, faktorisering. Vad betyder det? Kan vi ta kopiera den här texten. Faktorisering. Vad betyder det? Att skriva om ett uttryck till en produkt. Det vill säga flera saker. Faktorer multiplicerade med varandra. Någonting sånt. Nu är taggen inte linjära ekvationssystem, utan vad var det för avsnitt här nu då? Andra grads funktioner får det heta. Det är bra. Funktioner. Du behöver inte vara lika snabb som jag på att skriva på tangentbordet om det. Sådär. Så kan du lägga till nya kort. Och du behöver inte göra klart hela leken på en gång. Du kan göra tre stycken nu och lägga till fler sen. Ingen fara. Sen går det till Dex. Och då kommer det finnas en här som heter Matte 2B. Nice. Kan du klicka på den. Och sen så kan vi börja träna. Och det här kan du göra på din telefon, på din iPad, på din dator, vad du nu känner för. Och så dyker upp någonting här. Ekvationssystem. Fundera. Vad är ekvationssystem för någonting? Och sen kan du se, vad står det på baksidan? Flera ekvationer som ska vara uppfyllda samtidigt. Okej. Var det här lätt? Var det mellan eller var det svårt? Jo, sådär. Då kanske det här var mellan. Substitution, vad är det för något? Ja, det var det här, just det. Ja, då sticker man, den var svår, den vill jag ha tillbaka snart igen. Faktorisering, vad betyder det? Så pratar du med kompisar, kanske jag vet inte, sådär, ringer en vän och sånt. Och så får du fram det. Och sen, jättefint. Och så kan man träna på det på bussen eller vad du nu känner för. Och that's it. Vill man dyka djupare i det här så finns det massa kul saker att göra. Man kan till exempel träna kinesiska, lära sig kinesiska. Det ska jag testa att göra. Då har de lagt in inte bara kinesiska tecken och grejer utan även uttal. Håll i dig. Nu ska vi se. Okej. Okay. Jag har ingen aning om vad det betyder, men nu kommer jag lära mig. Det betyder jag, vi, vår eller själv. Okej. Okay. Och det ser ut så där. Coolt. Det här kommer jag inte kunna nästa gång, så jag säger det var svårt och jag vill ha det snart igen. 我是老师。我是老师。我是老师。我是老师。Ingen aning heller. Det betyder va? Det var ju samma. Nej, jag är en lärare. Haha. 我 我是老师. Lao Shi. Gud vad svårt. Ja, så kan man lära sig kinesiska om man vill. Så det finns massa möjligheter här. Du såg innan med fåglarna, man kan ha in bilder i de här och sånt där. Men så här, en sak i taget blir bra. Hoppas du tycker det här är intressant. Till den här videon i beskrivningen så finns det länkar till var någonstans du kan ladda hem Anki. Och har du frågor så liksom skriv dem som en kommentar till videon eller mejla mig eller prata med mig. Det går ju det med. Hoppas du har det bra. Vi ses i en annan video. Hej då!